har din golfklubb fokus på kärnverksamheten? Hur vet man att man har det? Och hur märker man om man inte har det? Fenomenet heter Mission Drift. Idag går vi utanför golfen och lär av hur städa Sverige gick från att vara konkursmässigt till att generera över 300 miljoner kronor till idrottsrörelsen. Varmt välkomna till Pitch! Det vanligaste vi ser inom golfen, det är ju att det är en medlemsförening som behöver mer pengar. Och i jakten på mer pengar så startar man nya projekt och nya verksamheter. Och till slut så glömmer man bort vem man en gång var. Det vill säga en medlemsförening som finns till för medlemmarna. Och att man ska spela så mycket golf som möjligt på en så bra bana som möjligt. Fenomenet heter på organisationslära Mission Drift. Eller på svenska uppdragsglidning. Alltså att organisationen avviker från visionen, kärnverksamheten, huvuduppdraget. Och att det sker utan att man egentligen vet om att det sker. Susanna Alexius forskar i det här, Mission Drift, på Stockholms universitet. Det sker nästan jämnt i nästan alla organisationer, mer eller mindre. Och det här beror ju på att vi alla är del i ett samhälle som förändras med förändrade förväntningar på organisationer och på ledare. Förändrade möjligheter till finansiering, medlemsrekrytering, det kan vara samarbetspartners som förväntar sig saker och ting, ett medlemskap och annat. Och det här allmänna samhällsklimatet påverkar alla organisationer. Jag tycker man ser det ganska ofta i Golfsverige, att man har en ambition av öka sin verksamhet eller öka sin ekonomi, men att det är det där ökandet som tar över handen. Det kan vara att man vill gå från att vara en golfbana till att bli en multifunktionell anläggning, och helt plötsligt så blir det det multifunktionella som tar allt syre och tar allt tid. Det kan vara att man vill bedriva året runt verksamhet, och helt plötsligt så är det skidspår och kanske simulatorverksamhet som tar all tid från klubbledningen och från styrelsen. Så att det blir väl en drift då i att man inte på något sätt står fast vid det man har bestämt. Det vill säga att man kanske ska vara en medlemsklubb eller man ska vara en gästklubb eller vad det nu är. Och det ska man ju lägga till att det är ju inte fel, eller behöver inte nödvändigtvis vara fel, så länge som man håller fokus på det som man en gång har bestämt sig för. Marcus Norman är sportchef på Svenska Golfförbundet. Han sitter också i styrelsen för Städa Sverige. Organisationen bildades 1988 och ger idrottsföreningar en möjlighet att dryga ut klubbkassan genom att ungdomar plockar skräp. Det har dock inte alltid varit så. Faktum är att Städa Sverige genomlidit en rejäl uppdragsglidning. Bengt Jönsson är ordförande i Städa Sverige. När jag tillträdde 2006 som ordförande, då var det en diverse affär. Det var pins, det var lotter. Det var kassettband, det var ett sportkort, det var att prata om farorna med internet och det var städa väg. Och det är bara några av de olika områdena som Städa Sverige sysslade med då. Och man kan säga, när vi tittade på det lite djupare, så var det egentligen städa väg som var vår kärnaffär. Och det var bara där vi städade, det var bara där vi tjänade pengar. Men vi hade diversifierat oss ut i alla möjliga områden. För att skapa då intäkter till våra ägare, de 43 förbunden. Syftet med Städa Sverige har alltid varit nobelt. Att generera pengar till idrottsrörelsen och speciellt föreningar i de små förbunden. Det är också en nobel tanke i en golfklubb att hålla nere till exempel årsavgifterna till medlemmarna så mycket som möjligt och istället jaga intäkter till verksamheten på andra sätt. Det kan vara helt rätt för en golfklubb att satsa på att vara en multianläggning eller erbjuda paddel, att ha en konstsnöanläggning eller golfsimulatorer på vintern, eller vad det nu kan vara. Det kan också vara helt fel. Hur vet man vad som är rätt och vad som är fel? Å ena sidan så gäller det att hålla örat mot rälsen och följa med i samhällsförändringarna och vad kunderna och medlemmarna efterfrågar. Å andra sidan så gäller det att fokusera på kärnverksamheten. Det är här uppdragsglidning kommer in i bilden. Det är ju vad medlemmarna vill och stämman bestämt som är det rätta svaret. Och det varierar ju från klubb till klubb och tid till annan. Se uppdragsglidning som något att hålla koll på
en kompass för att säkerställa att organisationen håller rätt kurs. Jag tror att det är särskilt viktigt för styrelser när det gäller uppdragsglidning. På vilka sätt ska man finansiera sig? Vilken typ av aktiviteter är det som är liksom de rätta och de goda? Så i det här så ligger liksom en spänning. Ska vi göra som vi har gjort tidigare för att uppnå ett mål? Eller ska vi göra på nya sätt? Och där kan det ofta bli schismer internt i organisationer. Bengt Jönsson, med bland annat erfarenhet från styrelsearbete i SOK och SIM-förbundet och som vd för ATG, styrde upp Städa Sverige. Han tog ett antal obekväma men nödvändiga beslut och fokuserade på kärnverksamheten och att optimera den. Nämligen, i deras fall, det som genererar mest pengar till idrottsrörelsen. Att städa Sverige. Nu, drygt 10 år senare, så talar resultaten för sig själv. Utvecklingen för Städa Sverige har, genom att ta koll på uppdragsglidning och göra nödvändiga justeringar, varit sensationell. En solskens historia. Golfrörelsen har naturligtvis frågor att ställa sig själv i detta sammanhang. Kärnverksamheten på i princip alla golfklubbar är ju att bedriva golfverksamhet. Vad är naturlig utveckling och vad är mission drift? Är till exempel hållbarhetsarbete en form av uppdragsglidning? Det kan vara lite mission drift, tror jag. Det beror nog på vilken sida i balansräkningen som man lägger ett sådant projekt. Om det handlar om att skapa legitimitet utanför golfklubben, då kan det vara lite mission drift. Handlar det om att på något sätt framtidssäkra banan i ett allt mer extremt klimat, då kan det i allra högsta grad vara kärnverksamhet. Att säkra golfspel på den här platsen, även i en tid när vädret är extremt och kanske ännu mer extremt om 10, 20, 30 år. 50-50 mission drift? Nej, men det är väl samma sak skulle jag säga. Gör man det för att det är symbolpolitik och för att man ska uppfattas som en god förening, en god samhällsaktör, eller gör man det för att man faktiskt vill ha ett mer inkluderande klimat på golfklubben? Då är det ju en mission drift i första hand, i första läget, men definitivt inte det andra. Så vad kan då du på golfklubb ta med dig om uppdragsglidning? Ja, framförallt att det är ett hjälpmedel för att hålla koll på organisationens kompasskurs. Mission drift kan vara både positivt och negativt. En naturlig förändring och anpassning eller ett tapp av fokus på kärnverksamheten. För det är det, fokus på kärnverksamheten, som är den stora nyttan med att ha koll på uppdragsglidning. Tack för att du har tittat. Thank you.